Hej och välkomna! Som ni ser sitter jag i timmerhuset nu, eller ja, ser väl upp på väggarna i alla fall. Svårt att veta att det är just timmerhus jag sitter i. Och nu skulle jag ha sensatt det här betydligt mycket bättre, för nu står det lite åldersbeständig byggplast här. Det är byggnadsvårdarnas favoritmaterial, eller inte. Men anledningen till att jag står här är ju inte för att vi håller på att bygga med det här i huset, utan jag satte för fönstren. Och vi kommer att klippa in det. Nu kommer jag bara börja med att stifta upp plasten här. Så där. Ska jag gå och hämta lite reglar som jag ska skruva på runt här, så återkommer vi där. Ja. När jag sa reglar tog jag nog i lite grann. Det här är faktiskt gratis virke från dessa mellanslag som man lägger mellan virkeshögar. Och där tänker jag att vi skruvar dit lite runt om här. Ja, så här har varit slutresultatet då på det här fönstret. Vi har två kvar som vi ska få, som vi ska ta nu då. Det jag har valt att göra då är att såga till kanterna så inte är något utstick, något nämnvärt. Och sen skära den överflödiga plasten. Det sitter lite kvar uppe i hörnet där. Ja, det gör det, men det kan vi leva med. Och det här, det gör jag ju bara för att även fast det är provisoriskt det här, bara en tillfällig lösning, så är det ändå lite trevligare om det inte hänger massor med grejer och fladdrar och blåser. Och det ser trevligare ut. Slipper man gå och störa sig lite på det. Som sagt, två fönster kvar, så vi fortsätter. Vi återkommer väl veta dem. Till att jag satte upp det och inte fönstren, det är för att vi ligger efter något så enormt i byggplanerna. Eller vi ligger efter med det mesta egentligen. Det händer ganska mycket här hemma kring och runt om. Så man tappar ganska mycket värdefull tid. Då, så då får man åsidosätta grejer. Och vi har varit lite sjuka och det har varit lite hit och dit. Men i alla fall... Fönstren behöver ju renoveras en hel del och det kommer vi göra här senare i kanalen. Jag kan ju ta fram en fönsterbåge som exempel bara. Vi har några karmar som är dåliga också. Men här har vi en fönsterbåge som är helt uppmörken. Det är hål rakt igenom. Det här kommer vi renovera sen i kanalen. Ska bara köpa nya blad till bandsågen. Och nej, så där kommer vi göra ordning. Sen har vi några fönsterkarmar också som behöver göras i ordning. Jag kanske klipper in något här om hur de ser ut. Jag vet inte, det beror på. Jag tror jag har lite bildmaterial på dem. För jag filmade lite om dem tidigare en gång. Så vi får se. Om inte så är de i alla fall. Det är några som behöver bytas. Och som sagt, vi skulle renovera de här. Och gjort i ordning dem. Och satt dem på plats var ju tänkt redan nu. Då, så att det skulle stå tätt över vintern. För att slippa få in snö och grejer. Men som det ser ut och så ligger vi efter planen, så då har jag satt plast på framför alla fönster då. Det är bara dörrhålet kvar att täppa igen, men där kanske vi monterar dörren i alla fall. Men nu är de viktiga grejerna är stängda i alla fall. Och ja, anledningen till att det inte har varit så mycket av timmerhuset på kanalen här nu sista tiden, eller sista året, det är snart ett år sedan vi slutade hålla på med och filma där. Det är för att huset får stå och sätta sig. Det är ju timmer då och då behöver det sjunka ihop. Och det här huset har ju blivit flyttad. Det här är ju andra gången huset flyttas. Först har det byggts, sen har det plockats ner, sen har det plockats upp, sen har det plockats ner igen och så plockas upp. Så det är många hanteringar av virket. Och virket har ju tagit lite skada när man plockar ner upp och lite hit och dit. Det går inte att kringgå att det blir skador på det. Och sen har det ju legat också i hög...
Så, tack vare skadorna så har han fått byta en hel del virke. Och även när åldersskador på grund av att huset är gammalt då, så har man fått byta lite timmerstockar som har varit dåliga. Och då när det kommer nytt virke så behöver det sätta sig. Likadant, det här virket då har ju legat då i en hög och tappat formen lite grann innan vi byggde upp det igen. Och då behöver det också sätta sig. Så allt måste sjunka ner och sätta sig på plats. Och det är för att bli av med alla springor. Här till exempel, här är ju... Nej, den där är nog godkänd nu. Den är nog tät, det är bara linet som sticker ut lite. Där är ju tätt. Här på många ställen, här kunde man liksom få in en tumstock eller någonting. Ett tumstocksblad. Och just nu ser jag ju ingen springa som är stor här bara för det. För vi pratar om att, jo här uppe har vi en. Här har vi en liten springa. Den här gör inte så mycket om inte den sjunker ner, men... Jag vet inte om ni såg den nu. Jag gör så där. Den här springan. Det är bra om den sjunker ner. Om den inte gör det så är inte hela världen. För då ligger den och rider på något annat och sådär. Så att hela tanken är ju då att huset ska av vikten så ska det sätta sig på plats. Och då var ju tanken att vi skulle ha fått på tak och grejer redan förra året. Och när jag tänker på taket här så är det ju, det är ju faktiskt inte... Det är mindre än ett år sedan, för att det var i år som jag la taket. Men det var kallt ute i alla fall. Och då var ju tanken att vi skulle ha fått på taket så vi hade kunnat fått lite snö på taket sen. Och så skulle huset ha tryckt ihop av snön då. Och nu vart det inte så mycket snö i alla fall för i vintras då. Men vi hoppas på lite mer snö nu. Så nu hoppas vi på att det lägger sig lite snö och så trycker det ihop huset lite grann. Det är ingen måste att det kommer snö heller, men det hjälper ju när det blir mycket vikt. Men det finns mycket grejer som vi kommer ursäkta. Det finns mycket grejer vi kommer kunna smyga igång med fast vi inte har fast inte huset har satt sig riktigt. Det finns en hel del saker. Vi ska bland annat isolera yttertaket eller innertaket, vad ska man säga? Yttertaket ska isoleras. Och det kommer vi göra nu rätt så snart. Det kommer vi börja med precis när som helst. Och även då eventuellt montera dörren då. Sen ska vi göra en liten punchveranda eller vad man ska kalla det lite där ute. Det kan vi också göra nu. Vi ska byta lite dåligt virke i väggen. Det kan vi göra nu, men jag vill nog vänta lite till jag sett att det har satt sig ordentligt. Så att jag vet att man inte står och gör, så man inte får komplettera med någonting sen. Men jag tror, nu är inte jag något timmerhusexpert, men jag skulle nog våga byta det nu. Ja, men jag väntar helst. För att vara säker. Vi ska även byta lite underliggare här vid fönstren. De är dåliga. Som den här till exempel. Den ska bytas. Den är väldigt kexig. Men det är bara vid fönstren. Och det är för att ha gått in fukt där. Så det är lite sådana små grejer. Det kommer vi smyga igång med. Så det kommer inte bara spottas ut en massa timmerhusklipp nu. Det kommer det inte göra. Utan det här kommer jag ta lite bit för bit. Lite då och då. När jag har lite tid över. För högre upp på prioriteringen ligger det till att isolera klart garaget så att jag kan hålla på där inne sen. Så det ligger lite före det här i bygget. Men det här kommer jag hålla på med parallellt med det andra. Men det kommer inte vara lika prioriterat. Men nej, så är det med det. Är det något mer? Det är inte så mycket att se här egentligen. Det likadant här kilsågade golvet som ligger där uppe. Det ligger löst här uppe. Nu har jag fel kamera så nu skärmen slocknar på den här. Men det finns ju det här furugolvet som jag la upp här uppe, kilsågade. Det ska vi lägga på plats och så vi får rummen färdiga på övervåningen. Det ska vara ett rum på varje sida och en hall i mitten. Så ska ju en trappa komma upp. Ja, här ska ju trappan komma upp någonstans. Nej, då blir det här hålet. Här ska trappan komma upp. Så det blir lite sådana grejer. Nu blir det mörkt här när jag knallar bort. Vi går tillbaka igen. Jag får ofta frågan om det här med hur kommer det sig att ni valde att flytta timmerhus? En ganska bra fråga för att alltså jag brukar säga det att vadå, har inte alla drömt om det? Legat sömnlösa en natt eller vaknat en natt för att de har drömt om hur fantastiskt kul det skulle vara att flytta timmerhus. Och så är det ju inte, att det är ju inte många som ligger och drömmer om det. Och det hade inte jag heller gjort om det här. Utan det här var ju mer bara en tillfällighet. Att vi skulle bygga en liten gäststuga och så dök vi på det här huset.
Och så tänkte vi, ska vi bygga nytt eller ska vi flytta timmerhus? Det kan vara kul att prova på att flytta timmerhus, bestämde vi oss för då. Så då flyttade vi där. Och visst, det är mycket jobb. Det är mycket mer jobb att flytta en timmerkåk än att bygga en ny timmerkåk. Det är mycket mindre jobb att ta nytt timmer och smälla ihop en liten timmerstuga. För att då passar ju, speciellt om du fräser dem ska vi säga. Står då till handtillverkar som jag gjorde här på ena sidan, det tar evigheter. Men står du och fräser dem, en timmerfräs som exempel, då passar stockarna i varann på en gång. Det är bara knutarna du behöver få till. Och då finns det ofta mallar och grejer fört. Här har man ju fått matcha in timret ihop med det andra och lite sådär. Så det, här har varit mycket mer plock och mycket mer problem. Eller inte problem, mycket mer anpassning och justering. Är jag någon specialist på timmerhus? Absolut inte. Jag är en helt vanlig lekman, eller vad ska man säga, precis som er alla andra. Jag har ingen speciell erfarenhet av det, utan man får ju lära sig genom att, man får ju ta tag i yxan och sågen och testa. Det är så man lär sig. Den första människan här på jorden som byggde ett timmerhus, han hade ju ingen instruktion på det, utan han testade sig fram, och det är så man får göra med sån här byggteknik många gånger. Nej, och det var väl det som gjorde att vi valde att, och det var tillfället som gjorde att vi valde att ta ett timmerhus, så kan vi säga. Och det är lite kul att ha det och kunna bocka av det på listan. Det är inte alla som kan bocka av det på sin att göra-lista. Ja, flytta timmerkåk, check. Nej, det kan ju vi göra, det är lite kul. Och vi kommer att bygga fler timmerhus. Vi kommer att bygga ett, jag kommer att tillverka timmer för att bygga ett nytt timmerhus från grunden. Fast det kommer att bli en liten, betydligt mindre stuga. Den här är ju på, ja vad är han? Det här, det blir ju 3 rum och kök plus badrum och lite sådär. Ja, det blir ju lite, här blir lite större. Men det jag kommer att bygga sen, det kommer ju vara ett lite mer, vad ska man kalla det? Det blir nog typ ett rum och ja, det blir nog ett rum bara. Eller, jag vet inte, det är inte riktigt bestämt än, det får vi se. Men någonting blir det, någon liten stuga. Det kan vara kul att ha byggt något från grunden också. Ja, nej, men vi tar väl avrundar här tycker jag. Nu får jag se, det här blir nog lite svårt att klippa ihop allt det här, för att nu har jag filmat lite hit och dit och ingenting hänger ihop, och jag blir mycket farande fram och tillbaka. Telefonen har ringt, jag har varit tvungen att sticka iväg och göra saker emellan och lite sådär. Men nu i alla fall huset skyddat. Om det skulle komma snö, då slipper jag att det snöar in mer än i dörrhålen, men det kan vi leva med så länge. Tack för att ni tittade, ha det bra allihop. Hej!